Den läskiga skogen. Det var en gång en kille som hette Leo. Han skulle gå ut med sin flickvän som heter Emma. Men du, ska vi inte knacka på grannarna innan vi går till en annan gata? Nej, på den här gården ger de inte ut godis. Tro på mig. Vad är det där? En portal! Wow! Vart är vi? Jag vet inte. Okej, vi springer nu! Okej, fort då! Vart är Emma? Hjälp! Leo, vart är du? Hjälp mig! Leo, jag hittade dig! Yes! Vi hittade hem! Vi är framme! Äntligen! En film av... Omar! Maru! Vilma! Adi!